som landets ledare och stora syster är att målmedvetet, ihärdigt och strategiskt radera ut alla destruktiva krafter. Hej, jag heter Lea och jag är efterlyst och jagad av stora systers hemliga polis. Men jag lovar, jag är inte farlig. Det är stora syster som är farlig. Hon ljuger om allt. Allt det här är bara lögn och alla ni blir hjärntvättade och manipulerade att göra precis som hon vill. Men snälla, fråga er själva. Vem är det som tjänar på att alla bara gör som de blir tillsagda? Stora syster måste stoppas. Hon är diktator som... Vad i helvete kan du släppa igenom en sån här jävla idiot? Vi har lyckan att bo i ett land där ingen behöver känna sig otrygg. Där ingen behöver känna sig rädd eller osäker. Ett rättvist land. Där alla får samma möjligheter oavsett om man är handen eller hjärnans kärta. Kära medborgare, här har ni er hälsovägledare. Länge leve folkgemenskapen. Varmt välkomna. Länge leve folkgemenskapen Sverige.